Har du lekt med tanken på att ta emot en muta någon gång? Va? Har du det? Har du lekt med tanken att ta emot en muta? Jag är helt oskyldig. Ja. Vad är du oskyldig till då? Jag har inte gjort något. Nej. Jag slickte på ett kuvert. Ja, så väldigt ledsen. Varför är du så ledsen, Sissela? Men vad var det som hände då? Kan du berätta lite grann vad som hände då? Han sa det. Är Mickes fel allt? Är det han som har... Okay. Jag är helt oskyldig! Okej. Okay. Tack så mycket! Sissela Kyle!